Simon Skrabb tillsammans med Viktor Sköld vinner man tillbaka bollen och sitter! Reduceringen till slut! Viktor Sköld och en styrning ifrån en Elfsborgs-spelare. Jag vet inte om det är Anders Svensson eller Sebastian Holmén. Men Viktor Sköld får till slut med hjälp in bollen i nätmaskorna bakom Kevin Storellegård. Viktor Sköld! Ser vi också hur både Maurizio Albornoz och Simon Skrabb jobbar tillbaka bollen och bollen in då i nätmaskorna bakom Kevin Storellegård via benet på Anders Svensson. Då skapar det lite spänning i slutskedet när Viktor Sköld reducerar med dryga 10 minuter kvar.